ärade föreningsmedlemmar och kollegor, ärade gäster. Jag hälsar er alla hjärtligt välkomna till Polisföreningens 70-årsjubileum som vi firar ikväll. Vi i styrelsen är glada över att så många har tackat ja till vår inbjudan. Hoppas att vi tillsammans ska få en trevlig kväll på valborg med god mat, god dryck, sång och dans. Polisföreningen grundades 26 juni 1936 av 11 stycken polismän. Dessa polismän beslöt enhälligt att föreningen skulle bildas och uppgiften skulle vara att värna om polismännens intressen i landskapet Åland. Idag består föreningen av cirka 60 medlemmar. Under alla dessa år har olika aktiviteter försiggått bland medlemmarna. Bland annat 1967 inköptes luftstugan på Torpön som köptes till medlemmarnas rekreation. Efter en omfattande renovering har stugan flitigt använts under senaste sommar av föreningens medlemmar. Idag består föreningens aktiviteter till stor del av fackligt arbete. Dessa eldsjälar som utför förtroendeuppdrag och förhandlingar är föreningens stora resurs. Ikväll är vi väldigt tacksamma över att medlemmar som varit sedan 30 år tillbaka och nya medlemmar som inträtt i föreningen. Vi har medlem som har så nyligen kommit med i vår förening som i november i år. Att dessa medlemmar har förenats till en jubileumsfest. Programförloppet för ikväll finns i sånghäften som finns på bordet framför er. Önskar någon att hålla ett tal eller på annat vis uppvakta föreningen så går det bra att kontakta Birgitta Karlsson. Och det är några av er som redan har gjort det. Härmed, bästa gäster, hälsar er alla hjärtligt välkomna till polisens 70-årsjubileum och ser fram emot att vi alla ska få en trevlig och minnesvärd kväll tillsammans. Jag avslutar med följande ord. En god middag kan bli början till ett livslångt vänskap. Skål! Medlemmar och andra gäster. Jag är här som företrädare för Ålands landskapsregering och vill på det sättet framföra mina hyllningar och välgångsönskningar. Men eftersom det antagligen är sista gången jag talar till er i den egenskapen så vill jag också passa på att vara lite grann personlig. Det har en stor glädje för mig att ha den här uppgiften. Och uppgiften är att ha hand om polisfrågor inom landskapsregeringen. Det är inte på något sätt att vara någon slags polischef. Det har jag aldrig inbillat mig att jag har varit. Att jag har varit någon chef för polisen
betona. Men det har ändå varit en väldigt stor glädje för mig. Och kanske framförallt därför att jag kom tillbaka hit efter 3,5 år på Balkan, inom FN, med polisarbete dagligen. Jag har rest runt och jag har besökt många fängelser och platser som ni inte har sett maken till. Jag har varit i många domstolar och jag tror jag också varit med om att folk har frikänts i domstolen bara för att jag råkar vara närvarande för att man ville visa att man höll sig till mänskliga rättigheter och sådär, fast det faktiskt inte ens var rätt, tror jag efteråt att jag kan påstå. Så därför var det en stor glädje för mig att få arbeta med er. Som ni vet så har jag fått det här ryktet att jag är någon som sån här internationell person som reser runt, och då gäller det väl att jag lever upp till det ryktet, så jag tänkte berätta några historier omkring det. Jag brukar alltid i sådana här sammanhang framhålla det här med att Polen har en egen polismyndighet. Det är ett av de få självstyrande områden i världen som har en egen polismyndighet. Och det tycker jag att man ska vara stolt över. Det tycker jag att man ska betona. Man kan på det sättet ta för sig det bästa av två kulturer, kan man säga att det är här. Man är självstyrt område inom Finlands gränser, men man har en massa turister från Sverige och så vidare, från andra länder också. Och man kan därför ta del av två kulturer. Vi tar polisutbildningen från Tammerfors, och vi tar en hel del utbildning från Sverige också. Det är det bästa av två kulturer. Så kan man se det om man vill se det från den positiva sidan. Sen kan man också naturligtvis vara kritisk till det. Och kritik, det är naturligtvis någonting som är särskilt svårt att bära i ett litet samhälle. Det är tuffa tag, betydligt tuffare tag att vara polis på en liten ort än vad det är på en stor ort. Många tror att det är tuffa tag att vara polis i Helsingfors eller Stockholm eller London eller New York, men jag tror att det är tuffare att vara polis i Mariehamn och Polen. För det tryck som man blir utsatt för i ett litet samhälle, det ska man vara stark för att stå pall. Och det vet jag att många av er här är, och det ser jag på med stor beundran. Jag betonar det där med att jag aldrig har varit mycket noga med att utge mig för att vara polischef eller för att vara chef för Ålands polismyndighet. Men ett par gånger har jag låtit det passera när jag blev presenterad så, och jag tänkte att strunt, det är väl detsamma. Den ena gången var när rektor, en general, det var inte tal om någon civil polis fast det hette så, det var en militär organisation, när rektor, generalen för polisen i Azerbaijan bjöd mig på en lunch därför att jag presenterades som chef för polismyndigheten på Polen. Jag tänkte, en lunch kan jag väl ta och låtsas, fast jag nog vet att det inte var så. En annan gång, det är 2 år sedan nu, var i april 2004, då jag var i Indien och blev, för att tala om Ålands autonomi, det var en semesterresa vill jag betona, och där så ville man att jag skulle träffa polischefen därför att polisen i en republik som heter Nagaland, där var det mycket polisvåld och man ville att jag skulle prata om mänskliga rättigheter, om civiliserade poliser och så vidare. Så jag tänkte kör till, och jag blev då igen presenterad som någon slags chef för Ålands polismyndighet. Och de sa till mig innan, han har 1 miljon poliser. Okej, tänkte jag, det är inte storleken storleken spelar ingen roll. Så att han frågade honom, du är ju också chef för en polismyndighet. Ja, kanske inte riktigt säga, men polisen sorterar under mig. Men ja, sa han, en egen myndighet? Ja, så är det absolut en egen myndighet. Och så började han då förklara att han hade 1 miljon och hur många jag hade, och då gällde det liksom att, det var lite grann kanske genant, även om inte storleken har någon betydelse. Så att jag började då att säga det att det har ju med befolkningen att göra, alltså befolkningsunderlaget, och vi
ganska mycket poliser i förhållande till befolkningen. Och man kan ju lätt få intryck av att det är en polisstat, men det är det inte på något sätt. Alltså. Det är liksom mycket inresande och så fortsatte vi så där och prata och han berättade om sina olika avdelningar och jag berättade om de olika avdelningarna som fanns där också. Men till slut så frågade han mig, hur många kvinnor har ni, sa han. Ja, sa jag, vi strävar efter sådär 8-10%, sa jag. Det gör vi också, sa han. Då är det precis detsamma. Det var alltså 1 miljon poliser. Nu har jag idag verifierat den här siffran. Det är mer här. Vi är bättre. Ni är bättre än polisen. Och med det så vill jag läsa lite ensamma historier. Så vill jag framföra landskapets tack för det arbete som utförs och det som speciellt polisföreningen representerar, som inte representerar myndigheten utan en sammanhållning bland polisen. Det tror jag är väldigt, väldigt viktigt, för som jag sa, det är tuffare att vara polis i ett litet samhälle än ett stort. Tack ska ni ha. Jag ska be att på min hustrus, mina och den övriga statsförvaltningens vägnar på Åland gratulera polisföreningen på anledning av 70-årsdagen. Och jag tillhör ju de som tror att jag är ryggraden i det nordiska samhället, men jag vet att det är polisen som är det. Därför känns det väldigt fint att få här ikväll. Jag önskar er lycka och välgång in i framtiden och tack för att få bo i ett samhälle där ni finns. Jag kan konstatera att de här åren går fort. Jag kommer ihåg, fast jag egentligen inte borde göra det, för det är jubileet för 10 år sedan. Vi hade så himmelens roligt. Jag hoppas att det blir lika roligt ikväll. Jag gratulerar. Och så här i det här paketet finns det någonting jag fick lite tips om vad det eventuellt skulle behöva. Det är någon sorts apparat det där, men inte sånt där som vi sätter förslag utan det är någonting annat. Och det är någon närmast med tanke på det här fritidshuset som ni har. Så det kommer säkert till användning. Gratulerar dig mycket. Jag vill gratulera föreningen till 70-årsdagen. Jag
gör mig till talesman för alla pensionärer. Vi är nästan lika många som de aktiva idag. Jag satt hemma vid köksbordet en kväll och funderade och såg att när jag hade tecknat ner alla så blev det cirka 30 stycken. Så att vi är rätt många av dem är här ikväll. Och det var ju vi som jobbade med föreningen en gång i tiden. Och ni som jobbar nu med föreningen, så vill vi bara önska lycka till. Vi har naturligtvis en del minnen från det här föreningslivet. Personligen så var jag en gång sekreterare när polisen strejkade. Jag hade liksom 2 uppdrag. Jag var arbetsgivare och så skulle jag strejka med. Och det blev liksom lite kolligt alltihop det där. Men vi ledde ut det och då bestämde jag mig för att någon annan får syssla med det här föreningslivet och det har gått bra. Det är roligt att ni har ordnat en sån här fest. Ola minns fortfarande den här som var för 10 år sedan. Det diskuterade vi lite här vid bordet. Vi kommer nog ihåg en del av det vi också. Jag vill överlämna en liten gåva som ett minne från den här kvällen.